I den här videon kommer vi att prata om mossa och hur du enkelt med små knep kan få bort mossan från din gräsmatta, ja egentligen för alltid. Och jag har tagit fram 2 olika alternativ på hur du kan göra. Men jag tänker så här att vi börjar med att prata om varför du har fått mossa på din gräsmatta. Mossa har egentligen tagit över din gräsmatta för att ditt gräs inte har varit så konkurrenskraftigt. Och det kan bero på dålig skötsel, för lite gödsel och för dåligt gräs. Alltså själva gräset i sig har inte varit så starkt så att det kan konkurrera bort mossan. Men i de flesta fallen så handlar det om att man inte har gödslat sin gräsmatta. Som sagt, 2 alternativ på hur man gör, och jag tänker att här bakom mig så har vi en väldigt bra plats att demonstrera de här 2 olika sätten. Och det första som gäller på båda alternativen, det är egentligen att man klipper sitt gräs jättekort. Ja, alltså det kanske låter väldigt konstigt, men att klippa sitt gräs på den lägsta inställningen är egentligen en väldigt bra förutsättning för att rensa bort allt annat som är i gräset. Självklart kommer gräset att få en jättechock av det här, men som ni kommer se här på de olika stegen så förstår du också varför det här är det bästa alternativet. Så att vi börjar egentligen med att vi klipper gräsmattan på den lägsta inställningen på din gräsklippare. Som ni ser här så har vi fått bort allt onödigt högt gräs, och vi har egentligen bara några centimeter med gräs och mossa som är kvar här. Och är det så att man skalperar sitt gräs som här, så gör det ingenting, för att i nästa stegen så kommer du få reda på varför. Men alltså man klipper så kort som man kan för att få så lite organiskt material kvar, alltså som gräs och mossa kvar på gräsmattan eller på jorden som man ska bearbeta nu, eller ska fixa helt enkelt. Så det första var egentligen då gräsklippning, och då kommer vi fram till steg nummer 2 då, och det är lite olika inriktningar nu, och jag ska egentligen berätta varför. Och jag tänker så här att vi delar in den här testplatsen på 2 olika delar, så får man enkelt se resultatet på de olika alternativen. Som sagt, nu har vi klippt gräset på så kort som vi bara kan på gräsmattan, och då har man vissa ställen som man har klippt ner till jorden och andra ställen som är lite högre, men det gör ingenting. Steg 2 nu i detta, och då är det egentligen att man ska använda en sån här. Och det är alltså en mossrivare. Det finns ju olika maskiner och märken och alltihopa, men på ett alternativ här så använder man mossrivare. Så att jag tänker vi börjar med på det här stället. Här kör vi mossrivning helt enkelt, så låter vi det här vara kvar för nästa steg. Alla maskiner har ju olika inställningar, men jag brukar alltid rekommendera att man börjar på den högsta inställningen, och sen så gradvis så går man längre ner i gräsmattan. Så vi börjar på 1:an på den här alten. Ja, man får upp ganska mycket mossa och dött gräs och ja, allt möjligt skräp som finns i gräsmattan med på det här sättet. Så att du rensar, luftar och får även bort mossan. Så att det är ju jättebra. Det här var ju egentligen på den här lilla biten. Och då ska vi inte glömma allt som finns i uppsamlaren i gräsklippan också. Nu har vi kört
åt ett håll så här. Men jag rekommenderar att man även kör lite diagonalt så här för att få bort så mycket som möjligt. Och då får vi upp ganska mycket mer. Ja, då har vi två olika delar. En som bara är klipp på det lägsta och en som är körd med mossrivare. Och som man kan se här hur det ser ut efter man har kört med en mossrivare. Nästan all mossa är borta, men gräset är fortfarande kvar. Och här har vi där vi bara har klippt, och det ser man att det är ganska mycket mossa kvar. Och nästa steg är ju att gödsla din gräsmatta, och välj gärna ett gödsel som inte innehåller något nitratkväve. Det är mindre bra för gräsmattan. Följ alltid rekommendationerna som står på påsen hur mycket du ska dosera på din gräsmatta, så är du säker på att du gör rätt. Och i samband när vi lägger ut gödsel så lägger vi även ut nya gräsfrön. Och det här är det viktigaste steget av allt, alltså gödsel och frön. För att du tillför nu nya gräsfrön till din gräsmatta. Det här kommer hjälpa dig och din gräsmatta att bli av med mossan. För de här fröna kommer hjälpa till i gräsmattan att konkurrera ut eller bort mossan. Så frön, ja, måste läggas ut. Snåla inte med fröna, utan lägg på lite mer än vad det är rekommenderat just när det gäller sån här översådd som vi gör nu. Jag brukar även ta en kratta och försöka kratta ner gräsfröna i gräset, och det här är speciellt viktigt om du inte har använt en mossrivare, utan man krattar och försöker borsta ner och få ner fröna så långt ner till jorden som möjligt. Och nu har vi lagt ut gräsfröna och vi har putsat och försökt att få ner dem så långt ner i gräset, ner till jorden som möjligt. Nu är det dags att lägga ut dressjord över ytan, och dressjord har många funktioner. Dels så har det ju en täckande funktion över de gräsfröna som du har lagt ut nu. Du täcker alltså gräsfröna och de blir inslutna i jord, och då har de lättare att gro. En annan bra fördel, det är det att du tillför organiskt material i form av näring, som också kommer att hjälpa de nya gräsfröna och det befintliga gräset som du har i din gräsmatta. Och sen finns det ytterligare en väldigt bra egenskap just med dressjord, det är det att det hämnar faktiskt mossa. Det är sant, det hämnar mossa. Så att vi lägger ut dressjorden över ytan. Nu har vi då lagt ut den sista delen som är dressjord, och vissa säger nu så här att du måste packa dressjorden, och visst, självklart har du en gallervält så kör över med den, men det går lika bra att låta det vara. Regnet kommer att komprimera jorden över fröna, så att det är ingen fara, det funkar det med. Vad kan vi då förvänta oss på de här olika alternativen? Jo, den här delen som, egentligen så har vi gjort likadant på båda. Det är bara att den här delen har vi gjort med mossrivare och den här utan mossrivare. Och den utan mossrivare, där förväntar jag mig att mossan kommer att försvinna under
år, alltså en säsong. Man fortsätter och gödslar och man fortsätter och klipper, men det tar ungefär en säsong då att mossan ska på sikt försvinna. Så lång tid tar det. Det är lång tid. Den här delen som vi har gjort med mossrivare, där tar det ungefär en månad, så har du nästan en helt ny gräsmatta på den här delen kontra en hel säsong. Så att här får ju du avgöra vad du vill göra och hur mycket tid du vill lägga på din gräsmatta. Men jag hade ju valt att få bort mossan så mycket som möjligt. På med nya frön, på med gödning, dressjord och sen vatten. Det här är det alternativet som jag skulle rekommendera. Men det här fungerar också. Det gör det. Tar längre tid, tar kortare tid. Jag hoppas du har fått lite mer information och tillvägagångssätt hur man kan få bli av med mossa på ett bra sätt och ett relativt snabbt sätt. Och jag tackar för att du var med och tittade och ha en skitbra dag. Tryck nu på prenumerera så du inte missar nästa slags uppdatering eller vad som händer. Det kanske kommer lite mer information om andra delar om gräsmattan senare här frampå. Men som sagt, ha nu en jättebra dag, så ser jag i nästa video. Hej då!